Ska nog tindra lite. Ja, jag med. Okej, Tinder. Nu sätter vi ribban högt här. Natasha 24. Är det för gammalt? Nicole, söt. Nej. Bra kropp. Svårt för brunetter. Nej. Ska inte du tindra? Oh, för fan. Jag håller på här, vet du. Hej! Nej, vänta. Du, jag tänkte handla något i baren. Vill du ha, eller? Ser du inte att jag är lite upptagen? Nej, men vad fan är det här för något? Det är en jävla betongflotta. Det är ju för fan en snubb. Men här har vi något i min smak. I like på den. Ja, den vill se mina bilder. Bild från Beach 13. Det är inte dumt, va? Ja, match. Ja, nu chattar vi lite. Tja. Hej, hej. Du har vackra ögon. Ska vi knulla? Hur mycket har du druckit? Vad sa du? Jag frågade dig, hur mycket har du druckit? Andreas, hur fan? Nej, men fy fan.